Yo. Alltså, Denise, nu räcker det. Det känns som jag börjar bli beroende av att jag har såna här jävla videos. Oh my god, du skriver. Men jävla på dig med. Också ett jävla. Har kommenterat mitt foto, shitta bo. Moget. Rök och fimpa. Jag är så torr i käften. Jag känner mig som en gammal kärring. Jag
Shit, fåglarna har redan börjat för fan. Hur orkar de gå upp så tidigt? Jag har en smilegrop. Måste borsta tänderna. Alltså jag är så trött. Shit, vad skit. Tack gode gud, jag slutar 2012 idag. Jag har bara 2 lektioner idag. Känns det nödvändigt? Engelska, så jag har 3 timmar att hålla sån här musik, så slutar jag. Dennis, jag tänkte fråga dig en sak. Är det nödvändigt att komma ner hit en helg? Ja, du får om du vill. Det är klart, jag vill det. Men om du kommer ner hit, du har ju skola på fredag. Och vi säger att du slutar 4, ett exempel. Och säger att tåget går klockan 6. Alltså du kommer inte vara här förrän typ klockan 10-11 på kvällen. Kanske 12. Om jag räknar rätt nu, jag är trött. Och du har hela fredagen borta redan. Så du är här på lördag. Så sover vi länge, säkert. Och så åker du hem igen på söndag. Kunde ta ledigt på skolan, typ måndag och tisdag. Kunde stanna här måndag och tisdag också. Om du kommer såklart. Om du verkligen inte kan komma, så kan jag se ifall jag kan komma, ifall du vill. Bam, bam, bam.